Geometriska mönster. Det finns olika typer av geometriska mönster. Ett geometriskt mönster kan upprepa sig. Det kan också förändras för varje steg. Om vi tittar på det här mönstret som vi har framför oss, det här, så är det ett mönster som upprepar sig. Jag har kopierat in samma bild en gång till. Om jag lägger den här jämte, så ser vi att det upprepar sig. Löv, ursäkta, löv, blomma, löv, löv, blomma. Sen har vi löv, blomma, löv, löv, blomma. Mönstret upprepar sig. Här ser vi ett mönster som förändras för varje steg. Först har vi en cirkel, en cirkel. Sen blir det två cirklar, två cirklar. Sen så får vi tre cirklar och då borde det fortsätta med tre cirklar. Här har vi ett streck under cirkeln, över cirkeln, under cirkeln, över cirkeln, under. Om jag skulle rita nästa bild här, då ska vi se. Varannan gång så ökar det med en cirkel. Här har vi tre cirklar. Då borde vi ha ytterligare en figur med tre cirklar. Det här strecket som är över eller under, det växlar ju också för varannan gång. Det var under innan, då bör ju det vara över på nästa. Så då har vi den bilden där. Ibland när man jobbar med geometriska mönster så kan det underlätta om man ritar en tabell. Här ser vi figur nummer 1, nummer 2 och nummer 3. Vi ska se hur det kan se ut om man gör en tabell till det här. Här har vi samma figurer. Här har jag ritat en tabell under. Jag har skrivit figurens nummer. Och så har vi 1, 2, 3. Tänkte att vi skulle titta på 4 och även hur det ser ut för figur nummer 10. Under här har jag skrivit antalet kvadrater. Om vi börjar och titta på figur nummer 1. Då kan vi räkna, här finns det 1, 2, 3, 4. Det finns 4 stycken kvadrater. Jag skriver en 4. Jag tittar på nästa figur. Figur nummer 2. Jag räknar antalet kvadrater. Här ser jag att det är 2, 4, 6 plus 1. Det blir 7. Jag tittar på figur nummer 3. Jag ser att här är det 3, 6, 9 plus den röda. Då får vi 10 stycken. Om jag nu skulle fortsätta med figur nummer 4, så ser det ut som att för varje figur som jag ökar så lägger jag till en kvadrat här på sidorna. Och figur nummer 1 så var det 1, sen blev det 2, här blev det 3. Då bör det ju vara 4 i figur nummer 4. Då tänker jag 4 plus 4 plus 4. 3 gånger 4 är 12. Plus den där. Då får jag 13 stycken. Så vi ser, vi får växla. Nu ska vi se. Jag funderar lite på hur det här mönstret är uppbyggt. Om jag tittar på första figuren så hade vi ju 1, 2, 3 plus 1. Jag skriver 3 plus 1. Och tittar jag på den här figuren så ser jag att det var 2 plus 2 plus 2. 2, 4, 6 plus 1. Jag skriver 6 plus 1. Och i figur nummer 3
är det 3 plus 3 plus 3 plus 1. Alltså 3, 6, 9 plus 1. Jag skriver 9 plus 1. Och i figur nummer 4 så måste det då bli 4 stycken klossar så här. Plus den i mitten. Det kommer alltså bli 12 plus 1. Detta skulle jag kunna skriva på ett annorlunda sätt där jag tänker på figurens nummer. Om jag tänker mig att figur nummer 1, då börjar jag med en etta. Och så tänker jag 1 gånger 3, det som jag hade här. 1 gånger 3. Och så plussar jag på ettan som var där. Så vi ser om det här kan fungera. Figur nummer 2. Då skriver jag 2 gånger. Och om jag har en sexa här så måste jag ju ha en trea. 2 gånger 3 är 6. Plus 1. Det var den ettan. I figur nummer 3 så skriver jag en trea för figurens nummer. Och så tar jag gånger 3 plus 1. 3 gånger 3 är 9. 3 gånger 3 är 9. Och det är det vi har där. Och den ettan där har vi satt här. I figur nummer 4. Då skriver jag en 4 först för figurens nummer. Och så tar jag gånger 3. Och så plus 1. Första siffran står alltså för figurens nummer. Figur nummer 1, figur nummer 2, figur nummer 3, figur nummer 4. Andra siffran, trean här, den står för hur mycket det ökar för varje figur. Om vi tittar på figur 1 så har vi 1, 2, 3. I figur nummer 2 så har vi lagt till 1, 2, 3 om vi jämför figur 1 och 2. Och plus 1, det är alltså den här klossen som är i mitten. Nu ska vi se om vi kan ta ett steg vidare här. Om jag nu vill ta reda på antalet klossar för figur nummer 10, så skulle jag givetvis kunna rita upp den figuren. Men det känns som att vi har hittat ett mönster här nu, och då skulle jag kunna använda mig av det här. Vi började ju med figurens nummer. Här har vi ju fyran för figur nummer 4. Så då kommer jag skriva en 10, eftersom det kommer vara figur nummer 10. 10 gånger, och så sa vi att för varje ny figur så ökade det med 3. Och så hade vi en kloss i mitten som vi la till. Det skulle innebära att antalet klossar för figur nummer 10 blir 10 gånger 3 är 30 plus 1, 31. Det är smidigare att räkna ut det så här än att rita upp alla de figurerna. Den slutliga lösningen är att hitta en formel som är generell och stämmer för alla figurer. Och om man byter ut figurens siffra, alltså figuren, siffran, ettan, tvåan, trean, om jag skriver ett n för den. Jag skriver n. Och så sa vi att ökningen för varje figur var ju 3. Och så la vi till en etta. Då har jag hittat en generell formel som stämmer för alla figurer. Så om jag till exempel skulle vilja veta hur många klossar det är i den 100:e figuren, då byter jag ut n:et mot 100 och så tar jag gånger 3 plus 1. Så det finns hela tiden olika steg när man jobbar med geometriska figurer och tabeller.